Jag kan prova en bra investering som man alltid borde göra. Mm-hmm. Tell us. Man borde alltid ha ett flak med läsk hemma. Nej! Nej! Skona mig! Nej! Jag hade typ ett hår. Jag skonar inte skåningar. Aj, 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 aj. Det här är inte bra. Nej. Nej, nej, nej. Jag går tillbaka. Det var inte bra. Gud, du går ju verkligen tillbaka. Jag vet. Jag såg dig bara stå där. Jag bara, nope. Ain't happening. Oj, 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 oj! Okej, kolla. Är du beredd? Är du beredd på att resa till noscope? Vad fan är du? Vad fan tror du vägen? Vad fan är du? Nej, va? Ja, jag visste det. Wow. Jag får få lite bättre stats. Det är så dåligt. Men massa sås.